trött på eftersäsongen. För man har haft ett jobbigt år, så vi måste ju vila. Så tänker man ju det. Så, ja, så då tar man ofta ledigt eller träder mycket mindre och återhämtar sig. Och klubbledningen jobbar som 17 på att få in nya spelare. Så man har de här provträningar och frimånad och vad det nu är, va? Medan i ungdomsfotbollen, hur gör vi där? Ja, vi kan notera att ofta så finns det lite bättre tillgång på planer och även inomhushallar. Men det är planer. Det är inte så att vi på något sätt formerar om, utan vi är ju samma på något sätt åldersgrupp som jobbar på. Det vi kanske ska ta hänsyn till då, det är ju att de som håller på med fler idrotter som sagt får gå in, och de blir vinteridrotter och går in i sin tävlingssäsong, då ska man läsa det. Så summa summarum, hur blir det här då? Jo, i seniorfotbollen så jobbar vi lite annorlunda beroende på vilken period vi är kanske. Så. Men hur jobbar vi i ungdomsfotbollen? Ja, vad säger ni? Ja, mer eller mindre. Vi anpassar oss efter förutsättningarna som finns i varje period. Men vi håller på med en långsiktig utbildning. Som kan för vissa ha delmål och så vidare. Men det är långsiktigt och vi tittar framåt. Och helst tittar vi så långt som och tänker att vi tränar och utbildar på detta sättet så att man ska vara färdig när man är senior. Och kan problemen vara att tänka så långsiktigt hela tiden? Några problem med det eller? Och en massa yttre faktorer som spelar in. Ja, som till exempel? Vassare, satsande lag som inte är representerade idag kanske. Och lite sådant som har mer åt planeringen än det seniorfotbollstänket kanske. Ja. För så är det. Om man tänker från lite kortsiktigare och kanske specialiserar sig, då kan man ju nå. Då får man ofta, det ska vi prata lite mer sen, men då får man ofta en bättre utveckling här och nu. Men på bekostnad av långsiktiga. Och de då som jobbar lite mer kortsiktigt kanske optimerar på resultat och annat. Vinner matcher och så. Då kan det ju upplevas som att de kanske är bättre. Så det är dragningskraft från de som jobbar med långsiktigt då. Kanske inte nå de här framgångarna just nu då till att gå ut. Det är ju skolan utveckling. Ja, det är väldigt lockande för spelarna tror jag. Och deras föräldrar. Och även kanske om man tänker flera idrotter. Om man tänker då hockey till exempel, jag vet inte varför jag använder hockey som alternativ representant för annan idrott, men om man nu liksom är med i två idrotter så kan man ju se det som någon form av konkurrens, och de som gör det häftigaste nu på något sätt, och då säger jag häftigast, inte bästa eller liksom mest uttryckliga, häftigaste paketeringen, vinner spelaren på kort sikt. Så det kan finnas en sån konkurrens där, och det är inte alltid barnen kanske då uppfattar långsiktig utbildning som det häftigaste, om man kan uttrycka sig så. Det är lite det vi tänker. Hade du någon fundering? Nej, ja, det var just det. Alltså, att det är ju, vi kan säkert komma överens, men det är omöjligt att få 13-14 år och säga att vi ska vara bra när vi blir 17. Mm. Och de är fixerade vid resultatet i tabellen som vi nu kommer. Exakt. Sånt här, va? Och då tänker jag, men om vi då är överens om att ja, det bästa är ändå långsiktig utbildning, hur kan vi få våra barn och föräldrarna inte minst då att förstå det? Ta och prata i grupper eller två och två med era morsgrannar om det. Hur kan vi få dem att förstå helt enkelt att det viktigaste är inte att vinna nästa match, utan så lite lägre. Varsågod!